så kommer vi om et øjeblik ind over Stockholm. Drejer til venstre og lander mod vest, og det gør vi om en knap kvarter fra nu, så det er tid til at tjekke, at sidder den plads med. Og jeg så håber, vi I har nyt turen med jer, selvom vi har lidt sent på den, og rigtig glad jul. To captain, we are coming in over Stockholm City shortly, and then we'll make a left turn landing towards the west, and that means landing in a little less than 15 minutes from now. So please take your seat back fast. And for now, we hope you have enjoyed the flight. Thank you.
everyone take your seats.
av säkerhetsskäl så ber vi att du sitter kvar med säkerhetsbältet fastspänt. Håller stolsyg och bord uppfällda, mittgång och nödutgångar fria från handbagage. Och detta ger dig till skylten med säkerhetsbältet i släkt. Vi ber dig vara försiktig när du öppnar bagagehyllan så att inget faller ut. Innan du lämnar planet kontrollera gärna att du inte glömt något ombord. Var även uppmärksam på att det kan vara en nivåskillnad mellan flygplanet och bryggan. Och rökning är tillåtet först när du kommer till ett rökområde. Mina kollegor och jag vill tacka för att du flyger med oss på SAS och Star Alliance. Vi ser fram emot att se dig ombord igen. Och tills vi ses nästa gång så säger vi på SAS tack så mycket och önskar en fortsatt trevlig dag. Och en riktigt god jul. Welcome to Stockholm and Arlanda Airport. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seat back and table upright. The aisle and emergency exit for your cabin baggage until the fastened seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead compartments to prevent baggage from falling out. And before leaving the aircraft, please check that you haven't forgotten anything on board. When disembarking, please observe a possible difference in level between the aircraft and the gate bridge. And smoking is only permitted in designated smoking areas. My colleagues and I would like to thank you for flying with SAS and Star Alliance. We look forward to see you aboard again soon. And from all of us at SAS, until next time, thank you and have a good day. And a very, very Merry Christmas.